Varför daltar du honom så mycket? Simon, för att han ska vara med. Ja. Nej, han ska spela England, han ska spela England. Vad är Dalton? Dalton John. Det blir Dalton John. Vi säger. Vem är Dalton John? Men du... Åh, jag... Nu tar vi det lugnt. Jag går tillbaka till att bara muta dig. Så nej, men du får mig få några hjärnceller, jag svär. Snälla då.